Hej san. Bugeri bugeri bu. Bugeri bugeri bu. Bugeri bugeri bu. Tja och välkommen till Random Gaming. Jag heter Alex och med mig har jag Danne. Hej. Åh nej, mina axlar. Jag har ingen aning om vad jag gör nere. Sluta slå Alex, min armor slår också. Danne. Ja. Slå lite grann. Du har det på FM? Ja, jag hade på FM. Okej. Men alltså, vad ska vi göra för någonting då? Åh, jävlar, aj. Vad fan gick det ner för? För att jag ramlade ner. Ja, men senare. Vänta, vi har svar. Ska vi bygga alltså, nu? Visst, vad fan är det här stället? Vadå, vad fan är det här stället? Jaha, ja, okej, det hör. Jag känner inte igen mig. Jaha. Här är vårt fula hus. Ja. Så himla fint alltså. Nej, inte. Ska vi göra den där portalen eller? Visst. Jag har ju obsidian då. Nej, men jag fick stup. Jag hade varit i Nether så vill jag helst typ börja bygga på en laglokal med vanligt hus någonstans. Okej. Men var ska jag bygga portalen? Den kan du bygga... Vänta. Vi fixar en grej först. Kan jag bygga den här? Alltså mitt i huset. Helst inte. Vänta. Så blir det så jättemycket irriterande ljud. Ska vi ha den ute på vattnet? Tjena. Visst, jag sa det. Alltså, jag vill inte att det ska vara någonstans typ i närheten av våra hus. Så typ låter hur mycket som helst. Hjälper till. Jag hjälper till. Men oj. Okej, så byggnadsportalen har i. Jag ska vara. 5. Så det ska bli lite. Du ska bara lägga till 4 stycken. En till. Så. Så. Har du flyttat in? Nej, jag trodde du skulle ha med dig. Ja. Men... Då väntar jag här. Nej, jag kommer hit. Det börjar bli natt. Det får inte spela någon roll eftersom vi ska ut i Nether, men alltså... Jag lämnar allting då, förutom typ mat. Jag sa förutom mat. Jo, jag vet. Så. Ja, men jag la i saker precis då. Vi har fulla kistor. Okej. Okay. Kommer du? Oh god, okay. Jag skulle helst liksom inte vilja ha en massa järn och sånt på mig. Ja, skit i det. Just det, jag måste ha fastnat. Vart här. Vet du vad jag har lust att göra? Nej. Bygga en jävligt stor stad i den här världen. Mm. Har vi ens ett tändstål? Ja, nej, jag tror det. Vad ska ni göra? Vi har hur mycket gravel som helst. Mm, jag ser ingen flint. Ingen stekar. Flint, jag ser mest flint. Oj. Så. Nu har vi... Vänta. Nu har flinten still, vänta. Så. Okej. Jag är klar. Okej, ska vi gå då? Ja. Vänta. Så. Glöm.
Vill du ha netherrack också så vi kan göra eld, eller vill du ha bara glowstone? Nej men alltså, vi tar netherrack också. Och sen möjligtvis okay. Soul sand. Men jag vill ha soul sand, soul sand typ dåligt. Nej. Det är visst det. Kom igen. Jag äter den sista biffen. Vad fan är det som händer? Alltså. Hallå, det är bara lila. Nej. Så. Den som här inträder. Ja, det här var ganska fint ställe. Just det, vänta. Vi kanske kan göra giant mushrooms här. Eller? Hade du mer än att bomba? Nej. Där uppe är en massa glowstone. Där borta är säkra glowstone. Jag ska ta lite netherrack så får du ta glowstone. Jag kommer behöva ta en netherrack ändå för att jag ska kunna ta upp mig till glowstone. Glowstone. Alltså, jag trodde du brukade använda glowstone till hela tiden. Alltså, jag använder glowstone väldigt sällan. Egentligen. Jag tycker glowstone är snyggt i den här textfanken. Så det går ganska fort att få nu när man inte behöver typ en hel greja. Varför är så mycket eld? Eld! Men ändå. Nej. Ska vi döna de här grisarna? Visst. Jamen! Jamen, griskött, vad droppar han? Det ser ut som att han droppar glowstone på mig. Aj, varför går han på mig? Kom hit. Vad är han droppar? Guldklimp. Jag trodde han skulle droppa mat. De droppar mat ibland bara. Kom hit. Varför gör de här typ skelett för? Det är mansvärd. Svamp. Alltså jag kommer behöva jättemycket netherrack. Nu ska jag ta mig upp så långt. Tjena, jag dör absolut inte dina bröder. Ta lite gravel. Han är som efter mig däremot. Alltså iron armor är typ OP. Jag visste inte om man fick rotten flash av de här. Man fick det sen typ 1.5 eller 1.2 tror jag. Ja. Jag trodde man fick stekta biffar. Nej, men det var förut. Jag trodde fortfarande alltså. Jag gick en linting av antagligen. Finns någon glasdan här i närheten? Det får räcka. Glowstone. Det finns här uppe i taket, men det är typ farligt. Ska vi se. Jag har en gäst. Ja också. Kan vi inte vara här längre? Tror vi kommer behöva lite glowstone. Hur mycket glowstone dust har du? Två stackar. Okej. Okay. Behöver vi ganska mycket. Men jag kan bara göra 32 block. Det är lugnt att hitta lite grann. Självklart så gick min pick sönder. Du kommer bra förberedd, eller hur? Japp. Oj, mina ben. Det känns som att de här glowstone-ställena har blivit mindre.
Att de inte är lika mycket längre. Det är en massa souls här. Ska jag nu då? Oj, nu är det en gäst eller som var nära. Så, vart är du? Vänta. Se till bara så att du kan hitta tillbaks för att annars... Ja, jag vet vart den ligger. Den ligger här borta. Vart är du då? Jag är uppe i taket och fixar inte glöst den. Jag ser dina block som du har lagt ut. Tror jag dör om jag hoppar ner ifrån? Ja, nej, jag tror inte det, men jag är inte säker. Gärna testa. Tycker du det? Ja. Hoppa, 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 hoppa. Oh. Jag sa ju det, helt säkert. Men jag gick ju längre ner. Jag tappade bara halva HP. Ska vi gå tillbaka eller? Wow. Skills. Jag fick all din XP. Jag har aldrig dött den. Jag måste plocka upp alla dina saker. Vad fan är det där? Det var typ ett buggat skelett i vårt hus på försvann. Ja. Alltså du får göra Iron Armor om du vill, jag menar. Det är inte så att vi har lite iron. Så nu kan vi göra en pack med glott om. Vad fan är det med saker? Här. Jag har typ plockat upp 99. Kan vi se dem? Det ligger kvar lite flint här. Är det allt? Ja. Okej. Så vad ska vi göra nu då? Vi ska bygga på lagerlokalen. Fast först behöver vi typ fixa lite plats. Huliganer! Hmm. Vill du bygga lagerlokalen då för material då? Jag har ingen aning. Borde inte vi bygga en källare? Ja. Stonebrick! Va? Borde inte vi bli en källare? Ja. Känns som det. Vad fan har ni gjort en diamantspade för? Ja, men. Ja, på skojs skull. Varför inte? För att det är slöseri med diamant. Nej. Hej Alex. Hej. Skulle du kunna typ börja gå gruva någonstans? För vi behöver sten till vår... Alltså jag har en massa sten. Vad heter det? Laglokal. Okej, okay, nice. Ska jag göra en glas av den? Ja visst. Så, en stack med glowstone. Så. Jag får alla guldklimpar. Oh. Hur mycket mer sten behöver vi? Jag har släppt mycket med mitt diamantsvärd.
Nej. Hur mycket krut har vi? Vi har, jag menar, jag hittar 5 i en kista. Och i den andra hittar jag